For de 234 överhär en cykelaffär och hon disponerar högst 320 000 kronor för inköp av två modeller från en cykeltillverkare. Som ni ser där. Så jag bestämmer att det här är min X. Det här är min Y. Okej. Två modeller. Med hänsyn till affärens lagerutrymme kan Eva köpa in högst 180 cyklar av de båda modellerna tillsammans. Okej. I ANO då. Vilken olikhet ger inköpskostnaden? Så har vi 1600 kronor. Ja, vi skriver inte kronor nu. X skriver jag. Addera med 2000. Y. Det ska vara mindre eller lika med 320 000. Så. B. Vilken olikhet ger begränsningen av lagerutrymme? Så har vi X. Addera med Y. Hoppas att ni blir inte störd där nu då. Är mindre eller lika med 180 stycken. Okej. Okay. C. Ställ upp det system av olikheter som måste gälla för X och Y. Så C. Så har vi 1600. X är därmed 2000. Y är mindre eller lika med 320 000. Så har vi X och därmed Y är mindre eller lika med 180. X måste vara högre än eller lika med 0. Klubb plus. Klubb plus heter det. Okej, okay, förlåt. Och sen Y är större eller lika med 0. Okej. Okay. D. Markera i ett koordinatsystem det området som beskrivs av systemet. Ska ta fram koordinatsystem. Okej. Okay. Om vi skulle dividera allt den här med 1000. Eller ja. 1000 så har vi 16x. Här. Jag skriver det här under. 16x. Är därmed, nej, 1,6 skulle det vara. 1,6x är därmed 2y är lika med, eller mindre med, än 320. Okej? Okay. Om jag ska dividera en gång till, kanske det är lättare att göra. Med 2 så har vi 0,8x. Alltså bara för den här. 0,8x är därmed y är mindre eller lika med 32, 16, 160. Okej? Okay? Kan använda den. Så om vi tittar på x och y för det första. När till exempel x är 0 så är y är 160. Så när x är 0 och y är 160. Okej. Okay. Och när y är 0 då så är jag 160 dividerat med 0,8. 160 dividerat med 0,8. Det blir mycket större. Det blir 200. Okej. Okay. Och det andra så har jag 180 och 180 blir det. Okej. Okay. X och Y. Så när X är 0 så har vi 180. När Y är 0 så har vi också 180. Jag vet inte vad vi skulle göra här nu då. 20 kanske. Så har vi 20, 40, 80. Eller det är lite svårare. Kan vi 40 istället. 40. 80. 120. 160. 200. Ja, det är samma sak här också. 40.
80, 120, 160, 200. Okay? Så har vi 0 och 160. Där är det. Sen har vi 200 och 0. Där är det. Så, den. Sen har vi 0 och 180 i mitten där. Och i mitten där. Skulle jag gjort det med annan. Så, men den som vi skulle leta efter. Så. Hur gör vi det? Ja, då gör vi med genom att lösa ekvationen. Så har vi 0,8 plus y är lika med 160. Och sen har vi x där. X plus y är lika med 180. Så om vi subtraherar, då har vi den här nollen då. Så är det 0,2, negativ 0,2 är lika med 20, negativ 20. Dividerar vi båda led med negativ 0,2. Negativ 0,2. Så har vi 200 dividerat med 200. Så x är lika med 100. Det betyder att y är 80. Den ger inte riktigt bild här egentligen, men vi tittar. Och då har vi 100 och 80. Så. Den här som vi pratar om under allting. Så vi behöver testa också 0 och 0, men egentligen inte. Och sen den här, vad blir det där? 180. 180 och 0. Och här är det 0 och 160. Okej? Jag valde att visa ändå med min räknare, så G12. Och sen har vi intersection FM. Så har vi 180. Då har vi gjort rätt ändå. Den visar inte bara. Så nu ska vi testa. Så har vi vinst, säger jag nu då. X och Y. Det ska vara 320. X är därmed 380 y. Vad gör jag nu? Är det E? Bestäm koordinaterna för hörnen i det området. Det har vi redan gjort. D. E. Bestäm koordinaterna för hörnen i det området. Ja, men det gör vi. E. F. Ställ upp en funktion som beskriver den vinst. Och det håller jag på att göra. Bestäm det största vinst Eva kan hoppas göra med det belopp hon disponerar från början. Ja, nu har vi. Jag testar inte 0 och 0. Jag testar börja med 0 och 160. Så har vi 320. Multiplicera med 0 och därmed 160. Nej, 380 ska det vara. 380 multiplicera med 160. Så får vi 380 multiplicera med 160. Så får vi 60 800 kronor är det. Och sen tar vi 180. Så får vi 320 multiplicerat med 100. Och därmed 380 multiplicerat med 80. Så har vi 320 multiplicerat med 100. Och därmed 380 multiplicerat med 80. Så har vi 62 400 kronor. Och sen vi att det är 180 och 0. Och 0. Så har vi bara 320 multiplicerat med 180. Så får vi 320 multiplicerat med 180. 57 600 kronor. Okej, jag behöver inte lösa y därför det är noll ändå. Okej, eller skriva, inte lösa, skriva. Och då ska vi ta. Hon behöver
hon behöver köpa den modellen, modell AC10, hormonstickan 100 och modell BC20 80 för att få vinst maximalt 62 400 kronor. Vi kanske förlänger det.